Hej och välkommen till Lena Sims. Idag tänkte jag att vi skulle hälsa på de gamla vännerna Sten och Britta. Och sist jag spelade med Britta, då klarade hon den här stickornas dam-ambitionen. Och då fick hon köpa någonting för sina, ja, surt förvärvade poäng. Och då köpte hon ett pengaträd. Den kostade 5 000 sådana här, ja, poäng då, som man får för de här poängen. Belöning, tillfredsställelsebelöningspoäng, det är så himla krångligt ord. Men i alla fall, här är den nu och den håller på att utvecklas och den är i säsong. Så den brukar man inte behöva vattna. Vi ska låta Britta utveckla den. Tjosan! Då vart den fin. Kan hon göra någonting annat med den? Kan prata med växten. Ska vi se var hon är någonstans? Här i köket. Ja, hon fick ju byta stil helt enkelt och skaffa sig långt hår. Så nu ska vi se då. Jag valde en ny ambition åt henne och det är den här kvarterets konfident. Då ska hon ge lyckade råd och påverka andra simmars liv. Hon är god vän med 3 stycken simmar redan. Nu ska vi se vad Britta hittar på här. Ska hon ut och prata med, vad heter hon då? Julia, ja. Är hon kvar? Ja, hon är på väg. Ska vi se om hon kan ropa på henne då. Nej. Berätta en rolig historia kan hon få göra. Jag tror att Julia kommer att vänta. Och här har vi Sten. Och han har inte uppfyllt sin ambition än. Han är på nivå 2 utav 4 utav naturvårdare. Så vad behöver han göra mer då här? Plocka 5 ätbara föremål i björnbärsskogen. Kanske skulle göra det nu då idag. Vad är klockan då? Ja, det är snart kväll. Det är inte så roligt. Nej, men titta, vad är det med honom? Räven, snårig. Nu ska vi se vad Sten hittar på här då. Jag tycker att han kan, ja, han kan få lägga undan tvätten. Så, och sen kan han få flytta tvätten till torktumlaren. Och så måste han torka tvätten. Sen kan han gå ut och plocka in den här tvätten. Och Louise Litt, vad säger han då? Romantikfestivalen, men det ska vi strunta i just nu. För Britta är så hungrig och hon vill äta mat. Och här har vi någonting som luktar illa. Och Britta börjar bli trött förstås, hon behöver gå och lägga sig snart. Men han då, han är ju lite piggare men han skulle behöva äta också. Ställa bort dålig mat och hämta rester och så ska Britta få städa undan efter sig. Ska vi se då. Just det, sen behöver nog Sten ta hand om hönsen. Jag tror att Britta får gå och lägga sig nu. Klockan 7:30 på kvällen. Ja, de är ju pensionärer så de kan gå och lägga sig när de vill. När de har behov av det. Titta, där har vi en liten vildkanin. Nu ska vi se, ska han få. Coco är väldigt glad och nöjd. Amelia, ja, hon är också rätt nöjd.
Vi ska ta om han kan samla in ägg och så sprida ut lite mat åt hönsen. Ja, han sitter här och äter, men nu är han mätt. Han brukar i alla fall plocka undan efter sig, han är ordentlig. Jag tänkte från början att de skulle få spela en sån här utmaning av något slag, men det fanns ingenting som passade dem, tyckte jag, så att jag bara kör det här vanliga. Och så ska vi se om de kan få skörda det här pengaträdet någon gång. För det kostar ganska mycket för dem att bo i det här huset. Vi ska titta på det. Och har vi brevlådan här, kan man se räkningsinformation. Det är ganska dyr hyra här. Autosälj. Nej, men jag tycker de ska lagra det, och det också, vattnet. Elen och vattnet. Det är ändå på minus, så att de skulle ju behöva producera mer både el och vatten. Men de har bara en sån här som samlar vatten. Vart är den nu då? Tyckte jag hade en åt dem här förut, men vart har den tagit vägen då? Jag tror vi köper en åt dem nu då. Ställer den här borta. Lite längre bort. Ska vi se då. Så, då ska vi se här utomhusgrejer här då. Här är det, tror jag. Här har vi en sån. Kostar 560, det är dyrt också. Ja, det gick inte att ställa den där. Jag tror jag ställer den på... Här borta kan vi köpa en. Och så en till då. Så, och sen var det här med elen. Vi tittar, de har inga solenergi, ja, såna här solpaneler. Det här är ju för taken. Ska vi köpa några åt dem kanske? Se om det går att ställa en till där. Och sen här. För de här är så bra, för de går ju aldrig sönder, de som är uppe på taket. Då slipper man tänka på det. Det här är ju den soligaste sidan, så att vi ställer på den sidan. Så, nu vart det bra mycket mindre här i kassan. Men då så, då ska vi se. Och Sten, han bara leker han. Istället för att ta hand om sina höns här. Hon är lite okej bara, Amelia kan hon få umgås lite. Klapp. Nej, det kan hon nog inte. Lek med Amelia då. Ska vi se om det går. För om man bara dyker på dem och klappar på en gång, så kanske det händer att de hugger dem. Med näbben. Så det är inte så bra. Vänligt godis kan han ge henne. Och där har vi en tupp som heter Galahad. Kan det vara ett irländskt namn på den tuppen? Är han på väg in? Men det är han ju. Ja, det var han. Många höns har han kvar. Han kan städa hönsgården nu i alla fall. Det finns en kyckling, tre hönor och två tuppar. De verkar komma överens i alla fall. Ska vi se här. Ge uppmuntran. Ja, de stavar fel. Det ska stå ge uppmuntran. Det ska han få göra. Vart tog han vägen nu då?
Men Britta, du skulle ju sova, sa vi. Du kan inte ha sovit klart än. Och sov igen. Nu ska vi se, ger han lite uppmuntran här. Jag vet inte om de här skulle behöva vattnas. Nej. Ibland går ju de här bevattningsanläggningarna går sönder. De här verkar funka. Pengaträdet. Ska vi se hur lång tid det tar för den att växa till full storlek. Men då så, då är Sten också nöjd här. Han ska gå och sova. Och de bor i sitt hus som de har haft, ja, nästan ända från början som jag gjorde dem. Och Britta, hon är ju så slarvig. Hon bara slänger kläderna på golvet där hon står när hon byter om. Och Sten är ju så duktig på att ta foton, så han har tagit knäppt mycket foton. Det säger jag bara till er som inte har tittat på Sten och Britta förut. Men nu är Britta Piggelin här. Hon ska gå och äta mat. Undrar vad de har här i kylskåpet. Det är, vad sjutton är det där då? Vi ska se vad det är. Och där kommer Louis Litt. Han ska koka kaffe. Ja, det är nog hallonpaj eller vad det ser ut som. Vi tittar, fruktpaj i alla fall. Så kan hon få prata lite med honom här medans djupt samtal. Vad vill hon göra då? Titta på en muralmålning och få en kompis då. Såklart. Men de är ju goda vänner. Och de har ju haft en liten fnurra på tråden. Men den var jag klok nog att ta bort, för det hade förstört för dem så mycket. Nu ska vi se. Och klockan, det är mitt i natten. Och det är kallt faktiskt. Är den här avstängd? Kanske behöver lite varmare. Nu när, ja, men det är ju sommar. Och det här området, kvarteret, är helt grönt. Väldigt så här fint. Ni ser, det är ju de här strålarna som kommer. Vi ska titta på dem. Det, så här blir det när det är riktigt grönt. Så, då ska vi se. Ja, och det här fina trädet här. Visst är det väl fint då? Och så en liten dörr där nere. Det är ju aldrig någon som går i den där dörren, men det är ju massa kaniner på tomten i alla fall. Men här är en gammal stock då för fåglarna. Och Britta, hon har inte hållit på med dem så mycket, men han är på väg att bli lite kompis med dem. Så vi får se då. Ja, men hon kanske kan sitta och sticka lite medan hon ändå är vaken. Ska vi se, sticka. Sticka föremål, ska vi titta. En puff kanske, men hon har så mycket sånt. Dekorationer då. Bläckfiskar och allt möjligt finns det här. Den där pingvinen är ju väldigt söt, men jag tror hon har stickat en sån också förut. Hon har nog gjort det mesta här som finns. Hon kan väl få göra en sån här Jarnifigur. Vit. De är ju fina. Det finns ju ett spel där man klarar av olika hinder med den här Jarni.
Det är ju som ja, garn, gjort utav garn bara. Så det är ett ganska roligt spel. Jag har det på min dator, men jag brukar inte spela det så här. Jag brukar mest spela Sims bara. Och sen lite frågespel och sådär. Jag gillar den där quiz. Frågespelet. Men då är det på mobilen. Ja, ska inte han gå hem till sig någon gång? Kanske ska skicka hem honom nu då. Tycker jag. Och Britta, hon är så nöjd bara hon får sticka. Eller hon kanske skulle försöka påverka honom på något vis. Finns det någonting? Nej, nu går han. Ja, hej då Sten. Nej, Louis menar jag. Ja. Här, jaha. Slutar hon plötsligt här. Här har vi den här broderilådan som man använder till att göra såna här små broderade tavlor. Jag har ju faktiskt köpt ganska många via Plopsy. Kanske Britta ska gå och lägga sig ändå en liten stund till. Så säger jag bara tack för att ni har tittat och så ses vi snart igen. Och här kommer några skärmbilder. Britta, hon älskar ju att dansa också. Här är hon så ledsen för att Louis, han dog knall och fall. Så att där är hon lite ledsen. Och här lär hon Julia att sticka. Och Sten, han håller på med sina höns. Så tack så mycket för att ni tittade och ha en fin dag. Hej då!